Varning! Förra gången jag spelade detta spelet var i slutet av januari 2021. Och då filmade jag ju åt fel kamerahåll. Alltså det där som jag tänkte på att jag inte skulle filma på i mars liksom. Och i det andra hållet går inte att filma åt när jag spelar. Så därför filmade jag åt det hållet igen. Men jag har zoomat in lite. Så det ska se ut som om jag har använt program. Fast jag vet inte om man använder det. Så lycka till! Vem? Rex Fury. And what does it matter? Yeah, that's the private buyer I've been working for. He's just pushed me too far. Nobody gets away with treating a pile of hours like this. We're gonna do a job just for us. What you got in mind? The biggest cheese in Lego City. The Von Stauffenberg cheddar truckle? Not that kind of cheese. I mean Forrest Blackwell. Oost. Fridge magnet. King of this city. Forrest Blackwell? I'll tell Mo to take the fire boat and meet you. Get moving. Okay, Vinny. I can't pull my cover yet. Not until I've arrested Rex. Get moving! Så sa jag väldigt mycket i höstterminen i sjuan. När det var massa folk som blockerade korridorerna, då sa jag så jättemycket. Get moving! Och det säger jag inte så mycket längre. Just nu när det är sommarlov så förstår ni nog att jag inte säger det, men senaste gången, alltså i vårterminen så sa jag inte get moving så mycket. Definitivt inte efter påsklovet, då sa jag inte så länge. Men det där med att Vinny sa get moving, det påminner mig om det där. Och det där var någonting också där. Prata om någonting som visas på spelet. Jag har också tänkt på en sak. Jag ska inte prata om någonting som inte visas på spelet. För att det stör mig jättemycket på när... på mina gamla. Då har jag gjort så mycket, men det visas inte någonting liknande på skärmen. Det stör mig jättemycket på, jag skäms över det. Så jag ska inte göra det. Dent. Dent är verkligen ett ovanligt namn. Det betyder åtminstone buckla. Det är verkligen ingenting som man använder mycket. Såna här bilar kan ju ändå inte bli buckliga på något sätt. Inte i Legot. Den blir den snyggare här. The Bearer. Björnaren. Eller bären. Jag har hört att bear kan också betyda... Bearing kan betyda bära ibland också. Men det är väldigt ovanligt att man använder bearing. Och där är den 11-åriga brandbåten. Jag stod helt stilla. Smash and grab. Slå och ta betyder det. Och vad är det jag ska slå och ta då? Vinny sa mig någonting om det. Alltså, så där ser inte kronorna ut. Hey Chase! Vattenkronorna. I figured this tunnel would look fancier, seeing as Blackwell's so rich. It ain't finished, is it? Oj. Blackwell lost interest in building stuff after the scandal. Oh yeah! What was the deal with that? What?
Have you been on holiday for the last few years? No! Not quite. Blackwell was gonna build this massive apartment complex with a mall and everything up in Bluebell. Oh, dinner set! But then someone finds some sort of rare squirrel there. Bust down and fuck! By then, he'd already spent billions building Blackwell Bridge to connect the park to uptown. Oh, yeah, right. That must have been embarrassing for him. Oh, yeah. He didn't take it kindly. Vowed he'd never build anything again. Right. Now, you gotta be quiet. Okay. En 9-årig brandman på en 11-årig brandbåt. I'll wait here and keep the engine running. Get up there, get the stuff and get back down. Okay. Tittar inte så mycket på Brick Instructions fansite nu för tiden, men jag kommer ändå ihåg detta. Oh shit, sån här ska jag inte förstöra. Fast vissa saker ger mig viss element till att gå vidare. Och det här är en sak. Element, eller vad man säger nu igen. Oh my god. Det här är ett skåp. Vänta, de här borde jag sätta på. Hur låter det här? Jag får vänta tills någon ringer. Alltså jag är väldigt trött här faktiskt, men det var bara det jag hade. Skåp. Fan alltså. Det är fusk att ha såna här collectibles som är oviktiga för såna här walkthrough. It's weirdly quiet around. Eller story. Maybe Blackwell security guys are on holiday. Run holiday, lät det som han sa. Det skulle mer låta coolt om han sa. Undrar verkligen vad jag säger där igen. Det skulle låta mer coolt ifall han sa. Maybe the Blackwell security guys are. Maybe Blackwell. Men. Fan, det är svårt att säga så. Jag behöver inte säga det. Run holiday. Or maybe not. Kan han inte se dem därifrån igen? Har han väldigt kort renderingsdistans? Jag tänkte också på att veckan efter, den här sista veckan så var jag sjuorna på det här då. Och vi hade ju ingen distans då. Distans, renderingsdistans tänkte jag på det. Och distans är ju det som vi mest har sagt i skolan för tiden. Vi hade ingen distans den sista veckan som var efter våran vecka liksom. Vi var på utflykt första dagen. Eller ja, inte utflykt. Vi gick ändå bort till Näsetbadet. Men det var jätteblåsigt och jag hade ingen tröja med mig då. Så jag var riktigt illa ute då. Och nästa dag så var det skolavslutning och det var ju den jag filmade in. Och jag tänker också här. Om jag vloggar in någonting speciellt som händer på en specifik dag, så kommer inte den laddas upp på fredag. Nästa fredag så. Den kommer laddas upp samma dag liksom. Och sommarlov är ju den videon som räknas som en fredagsvideo om jag får se. Men den laddas upp på en tisdag. Och hoppas verkligen att det går bra med att ni tittar på den. Jag håller också på med en massa spellistor nu. För olika 2021. Jag älskar verkligen mina videos 2021. Alltså 2020 redigerade jag knappast videos. Jag började redigera videos vid typ slutet av augusti. Men vad fan, kan jag inte bygga eller? Jo, nu. Upp! Upp då!
Ner då! Nej, jag ska vara. Crate. Den här är en crate. Men alltså inte crate som att du sa fel istället för great. Det var inte det jag menade. Oh my god, nej, fan så. Men den här musiken är ändå riktigt cool i princip. Okej, grön, blå, gul, röd. Tänk så här. Teddy, Vern, Chris, Gordy. Från Stand By Me. En film. Ventil. Och det är en switch! Ska den upp? Den där ser väldigt tung ut den där. Oh my god. Vissa har glasögon, men andra har inte glasögon. De ser ut som poliser. Det var precis så det var i banken liksom, fast här ska jag inte stjäla någonting. Eller någonting sånt. Men jo, jag skulle slå och ta någonting. Okej, vi bygger upp här. Ett D. Så det är alltså inte en dimension alltså, det är det inte. Vad finns det här? Oh my god, nej. Jag behöver nog inte kolla där. Vi går vidare. Vänta, vad fanns det mer här borta? Vi tar det här. Vi tar det här först. Jag kan kolla det sen om jag inte råkar följa med till fortsättningen. Oh yeah! Legacy Hero. Jag har nästan 3 miljoner. Vi väntar. Det är så jobbigt att gå på dem där, för hoppar jag. Okej. Flagpole. Alltså, ja, okej. Nej! Nej, du skojar mig. Den är låst! Ja, vi får ta den sen, i sådana fall. Ah! Den är så jäkla jobbig den här då. Banan. Okay, Chase. Don't take anything too valuable. Just find something shiny that they like.